Jag har ju någon present till dig. Ja. Tada! Den här pinnen var Lars Åkes far som hade den andra världskriget som krigspinne. Jag har köpt en TV till dig. Jag har redan en TV, vi behöver ju inte två. Jo, men jag tänker så att du kan liksom titta på TV någon annanstans än i vardagsrummet. Ja, det är ju så lite, jag kommer inte se något på den. Kanske, ja kanske. Ja, men det är i alla fall tanken som räknas. Den här kostar mycket pengar för mig. Vad är det här för sant liksom? Så jag hade en TV och så inte hon jävla tacksam. Vi är igång med dagens shot. En hemnenicken bra med ut. Det som är tre gubben längre ute, fem Höjby Balder. Farmor. I'm really impressed. Farmor. I'm not the judge. Farmor! Let's see what our lady thinks, shall I? Hey, man. Du har hört på högsta volym, farmor. Rose dish. Jag hör inte vad som händer. Du har på högsta volym. Nej, jag vet inte. Jo, det är på max. Maximum volym, farmor. Ja, jag tror jag. Men du måste sänka det jättehögt. Sådär, farmor. Jag hör inte vad som händer. Mitt favoritprogram. Du har haft TV:n i en dag, farmor. Nej. Du fick den igår, farmor. Nej. Okej. Nej, det är sån här modern musik. Sven-Bertil Taube? Ja, något sånt heter den. Ja, okej. Ja, vilken låt är det? Vilken som helst, på det eller någon. Vilken som helst? Ja. Ja, här har jag. Nej, det var fel! Du sa vilken som helst? Jag tycker inte den där. Okej, det får funka. Perfekt. Vad fan. Nej, kom igen nu, alltså öka takten. Kom igen nu. Kom igen nu. Maharaja, kom igen nu! Nej, kom igen, öka takten i f***. Gå ner i vikt, va? Och jag kan man göra. Men det är f***. Öka takten, du sakta. Nej.
300 meter drygt är för en överlägsen. Skojar du med mig? Varför? Nej! Skojar du med mig? Jag pallar inte! Jag pallar inte! Vad händer farfar? Jag bettar fel på H73 eller vad fan det heter va? Jag skiter i det här nu! Jag har lagt ner överdrivet mycket pengar på dem. Jag pallar inte mer. V75. Du, jag vet vad det heter va? Jag har kört det här länge. Och då fan! Skit! Farmor, vad blir det för mat? Farmor, vad blir det för mat? Vad blir det för mat, farmor? Farmor, vad blir det för mat? Va? Vad blir det för mat, farmor? Va? Vad blir det för mat? Jag hör inte vad du säger. Vad blir det för mat? Nej, det funkar inte. Nej. Jaha, det ska regna imorgon. Thank you.